Välkomna att studera hållbara energilösningar och solenergi. I den här videon behandlas olika typer av solcellsteknik som används för tillverkning av solpaneler. Låt oss starta schemat vänstra del med de vanligaste tekniska lösningarna för solceller som används idag och används under de senaste åren. Det vill säga kiselbaserade solceller som i praktiken är då mono- eller polykristallina celler. De två typerna, det vill säga mono- och polykristallina kiselceller, kan lätt identifieras visuellt. Polykristallin kisel består av flera små kristaller. Kristallstrukturen är oregelbunden och den bildar en slags mosaik på ytan av cellen. Monokristallin kisel däremot är mycket jämnfärgat. Kisel är ett mycket vanligt grundämne i jordskorpan, men det måste separeras och renas, vilket är både arbetskrävande och dyrt. Det kisel som används i solceller så måste vara tillräckligt rent, eftersom föroreningar i den här kiselråvaran minskar solcellens verkningsgrad. Den kristallina SI-panelen, så den har en mycket stor marknadsandel. Och den är i dagens läge av storleken 75%. Kristallint SI är kemiskt också mycket stabilt och det betyder en lång livslängd för de här solpanelerna. Kommersiella tillämpningar, så de har relativt hög verkningsgrad som är i intervallet 50-20% i genomsnitt. Och i laboratorieförhållanden så har man uppnått så höga verkningsgrader som 25,6% för monokristallina och 21,3% för polykristallina celler. Och verkningsgraden, som tidigare sagt, så den minskar igen när omgivningstemperatur stiger över den där magiska 25 grader. Och då är minskningen 0,5% per grad. Prisutvecklingen på de här solcellerna har varit rätt så gynnsam ur konsumentens synvinkel, eftersom prisnivån på kristallina SI-solceller har varit på nedåtgående de senaste åren. Vid tillverkning av solceller så är det skillnad om man har monokristallin kisel eller polykristallin kisel. För monokristallin kisel så börjar det med att en ympkristall doppas i smält kisel och den här kristallen lyfts långsamt. När den lyfts långsamt så kristalliseras det smälta kislet runt den här ympkristallen. Med den här metoden tillverkas ett block eller en stång av högkvalitativt rent eller dopat kisel. Och den består av en enda kristall. I samband med att man lyfter så roteras kristallen sakta så att kristallisationen blir jämn. Och på grund av detta blir stången cirkulär. Den färdiga stången eller staven skärs sedan i tunna 150-300 mikrometer tunna skivor med en diameter på 100-300 millimeter. Och i det här skedet är materialförlusterna rätt betydande. Tillverkningen är en långsam process och den kräver stor precision och mycket energi. Och det leder till att monokristallina celler är relativt dyra. Också de här cellernas runda form gör att ytan i rektangulära paneler inte helt kan fyllas av celler, vilket minskar panelens verkningsgrad. Och alternativet här är att den cirkulära plattan skärs i fyrkantiga celler, men då får man emellertid mer materialförluster. Monokristallina celler är å andra sidan mycket tillförlitliga och de har hög verkningsgrad. Och sedan den andra, polykristallin kisel, så framställs genom att smälta kisel i ett kärl vid cirka 1500 grader. Och som råmaterial dugar också rester från skivans kärningsprocess. Därefter kyls kärlet långsamt med början från kiselytan. Och det här nedkylda kislet stelnar och bildar kristaller. Med hjälp av kemiska och termodynamiska processer försöker man styra föroreningar till kärlets kanter och påverka storleken på kristallerna. Ju större de individuella kristallerna är, desto bättre lämpar sig materialet som råvara för solpaneler.
Hur det här blocket som fås i processen skär man sedan rektangulära skivor på samma sätt som vid tillverkning av monokristallint kisel. Fördelar med polykristallina celler är den fyrkantiga formen och lägre tillverkningskostnader jämfört med den monokristallina. Men uppdelningen av kristallerna försämrar emellertid materialets egenskaper och därmed verkningsgraden. Här tittar vi på hur man kommer från cellen till modulnivå. Om man startar med ett gjutblock eller den här stången av kisel och den skärs i mindre delar. Och det man får är alltså kiselskivor. Det här PN-gränsskiktet åstadkoms genom en så kallad fosfordiffusion, vilket betyder att man vid hög temperatur låter fosfor diffundera in i den där tunna kiselskivans ytskikt. Och då bildas det här tunna N-typskiktet. Sedan måste man sätta dit elledare av metall som appliceras på båda ytorna så att det skuggar cellen så lite som möjligt. De här elledarna innehåller ofta silver på grund av silvrets lämpliga egenskaper. Sedan är det här cellmaterialet mycket skört och ömtåligt, i synnerhet med tanke på utomhusbruk. Så den här panelen måste cellerna på något sätt skyddas. Och det gör man genom en sån här hermetisk, alltså lufttät inkapsling mellan glas och plastplattor. Den här hermetiska inkapslingen skyddar också cellen från oxidation och föroreningar. På cellens främre yta sprutas också ett sånt här reflektionsminskande skikt. Och det är för att minska på ytans brytningsindex. Det sista skedet i tillverkningsprocessen är sedan att man beroende på effekt monterar ihop tillräckligt många solceller till en modul som man också kallar solpanel. Och sedan kan man i sin tur sätta ihop de här solpanelerna till en rad.